De svenska historiedagarna 2022 äger rum i Uppsala i universitetshuset här bakom mig. Vi ska nu få höra historikern och vetenskapsjournalisten Kristina Ekero Eriksson tala om vändeltiden. Tiden mellan ungefär 550 och 800 efter Kristus, då grunden lades för vikingatiden. Men vad var det som gjorde att handelskulturen under vändeltid gick över i vikingatidens våldsamheter? Ja, vi har bott i det här landet i över 14 000 år. Men är det någon epok som vi alltid återkommer till när vi ska berätta om vår forntid, så är det vikingatiden som pågår i bara 250 år. Och det kanske inte är så konstigt, för det här är ju en väldigt dynamisk tid när nordborna blir väldigt framgångsrika, både inom handel och plundring. Och visst är det så att det är segelskepp som dyker upp under vikingatiden. Och under vikingatiden är det inte då som långväga handelsrutter etableras som går genom dagens Ryssland och Ukraina och går vidare till Svarta havet och Kaspiska havet. Och hur är det med de tidiga städerna som Birka? Visst är det vikingatida företeelser? Nej, det är det egentligen inte. Mycket av det som vi förknippar med just vikingatiden och tycker är så otroligt speciellt med vikingarna, det är saker som utvecklas eller som helt enkelt börjar före vikingatiden under den tid som heter vendeltiden. Och det är om den tiden som mitt föredrag handlar om. Och då får vi bege oss bak i tiden till mitten av 500-talet fram till år 793. För det är ju just 793 som historikerna har menat är startåret för vikingatiden. Den 8 juni år 793. För då reste ju nordbor mot Englands nordöstkust och plundrade klostret Lindisfarne. Och man dödade munkarna och man släpade ner dem till stränderna och dränkte dem. Och vissa tog man till fånga och sålde som slavar. Men det var ju några som skrev ner och berättade om den här händelsen. Bland annat den tidens mest beläste och bildade man, Alkvin. Han satt hos Karl den Store och skrev brev som berättar om det här anfallet. Och det är den första skriftliga källan vi har om vikingarnas härjningar. Och därför börjar då vikingatiden då. Men vad händer om vi istället tittar med en arkeologs blick? När börjar vikingatiden då? Ja, vissa forskare menar faktiskt att den börjar just under vendeltiden. Och vi ska ta oss en titt på de här olika fenomenen i tur och ordning. När jag skrev min bok, Vikingatidens vagga, då intervjuade jag ett 40-tal forskare. Och jag läste rapporter och artiklar för att kunna skapa en helhetsbild av vad som la grunden för vikingarnas samhälle. Och om vi då börjar att titta på de här exotiska varorna. Ja, sådana har ju kommit in till Norden i alla tider. Inte ens under jägarstenåldern så var vi ju isolerade. Men man kan se att under vendeltiden så är Skandinavien del av ett enormt stort handelsnät eller kontaktnät. Det är ju inte säkert att alla dyrbara föremål, exotiska föremål som hittas i vår mark har kommit hit genom handel. Utan det kan ju lika gärna vara kontakter, mäktiga familjer emellan, både på kontinenten och i Skandinavien. Men man var del av samma stora kontaktnät. Och genom sådana här kontaktnät så kommer då fina grejer upp hit. Bland annat de här spelpjäserna. Och de är från 600-talet. Och de är påträffade i en gravhög i Östra Fyrislund, inte långt härifrån, ligger här i Uppsala. Och de här spelpjäserna, de är faktiskt tillverkade av elfenben. Och de har en gång varit förgyllda.
Och någonting som man älskade på den här tiden, det var granater, röda halvädelstenar. Och det kan man hitta även här i Sverige och utvinna. Men många av de här granaterna kommer ända från Sri Lanka. Och just det här spännet, det kallas för ett ryggknappsspänne. För ni ser att det är en knapp på ryggen av själva spännet. Och sen så ser ni att det är fågelhuven som möts här i toppen av spännet. Det är rovfåglar. Och det här är också typiskt för de här vendeltidsmänniskorna. De älskar rovdjur, bland annat fåglar. Så det kommer ni att se mer av här idag. Och det var inte bara männen som manliga föremål som kom hit så att säga, utan det här är ett dräktspänne som en välbärgad kvinna har burit. Hon har fäst sin mantel med det och hon bodde i Kylver i Stånga på Gotland. Och i samma kvinnograv så hittar man de här exotiska föremålen. Till höger så ser ni en ring som är gjord av elfenben och den har hon förmodligen haft för att försluta en påse, en skinnpåse eller något. Och till vänster högst upp så ser ni en kaurisnäcka som kommer från Indiska oceanen eller Röda havet. Och under så har jag klippt in en bild för att visa hur kaurisnäckor ser ut när de är nya. Så det här visar liksom på lilla Gotland så har man alltså haft den här typen av exotiska föremål. Åtminstone om man tillhör en familj med de rätta kontakterna. Till vänster här så ser ni kejsarinnan Theodora som levde i början av 500-talet. Den här mosaiken är från år 547 och några av er har kanske sett den i Ravenna i Italien. Och den här kejsarinnan, hon har prytt sig med fina stenar i sina smycken, bland annat ametister. Det var jättepopulärt kring Medelhavsområdet med just ametister, lila ametister. Och till höger här i bild så ser ni ametister som är påträffade i en grav i Börjesocken. Inte långt från den plats där vi är nu, inte långt från Uppsala. Och de här ametisterna, de är vita för de har legat på ett likbål. Det vanligaste var att man brände de döda på den här tiden. Så ametisterna har förlorat sin färg. Men den här graven är en dubbelgrav där det har legat både en man och en kvinna. Men man utgår ifrån att de här stenarna har tillhört kvinnan. Och hon har alltså haft smycken som påminner om dem som kejsarinnan Theodora hade samtidigt. Så det här visar vilka kontakter det fanns redan under vendeltiden. Vendeltiden har också ett väldigt avancerat och de är väldigt organiserade helt enkelt. Ett organiserat samhälle. Och vi har ju en kung i toppen, slavar i botten och sen vanligt folk och krigare däremellan. Och Gamla Uppsala är ett väldigt bra exempel på att visa hur välorganiserat samhället var och hur toppstyrt det var. Gamla Uppsala är med ett tråkigt ord en centralplats. Ett roligare ord det är härskarplats. Och det är alltså ett ställe där en härskarfamilj har makt. Det är där som man har religiösa offerfester eller religiösa tillställningar. Man har tingsplats och man har specialiserade hantverkare. Och man bedriver handel. Så det är en väldigt viktig funktion för samhället, de här centralplatserna. Och i Gamla Uppsala så är det extra speciellt för den kungafamilj som har makten där. De hävdar att de är släkt med fruktbarhetsguden Frej. Och ett annat namn för den här fruktbarhetsguden är Yngve. Och därför kallas härskarätten i Gamla Uppsala för Ynglingaätten. Och det är en otroligt storslagen plats. Vi har ju inte bara de här högarna utan ni ser kyrkan där uppe. Bakom kyrkan så ligger det också en väldigt speciell plats där kungafamiljen höll till, där själva palatset låg. Men vi börjar med kungshögarna. För i Gamla Uppsala händer det otroliga grejer runt år 600, alltså i vendeltidens början. Det första är att
Man bygger enormt stora gravhögar på Uppsalaåsen. Och det har krävts en stor arbetskraft för att kunna bygga de här högarna. Man räknar med att det är 100 personer som har slitit 100 dagar för att bygga en enda hög. Och de är ju bortemot 70-80 meter i diameter och nästan 10 meter höga. Så det har varit ett enormt slavgöra, bokstavligt talat, att bygga de här högarna. Och det tyder också på att dels har man personal och dels har de råd att ta gräs och jord och stenar som kanske skulle användas till annat, till att bruka jorden till exempel. Och så har man byggt upp de här högarna på åsen. Och det här är ju Sveakungarnas gravar. Och tyvärr så har de bränts på bål, så allting är fragmentariskt i de här gravhögarna. Men utifrån fragmenten så kan man ändå spåra deras luxuösa livsstil. De har fått med sig hästar och jakthundar och jaktfåglar. Och det visar också på att man har kontakter med en av dåtidens stormakter, nämligen Östrom. För att i de här högarna så ligger det föremål som man tror kommer ifrån Konstantinopel, kejsarens säte i Östrom. Till exempel 2 stycken kameer av onyx, och på dem så har man, kan man se en liggande tjur och en liten bevingad figur som blåser i ett horn. Och här ligger också spelpjäser av elfenben, granater, guldtråd. De här härskarna, de nöjde sig inte med att ha pampiga gravar. De ville visa upp sin flotta livsstil också medan de var i livet. Och på den här rekonstruktionen av Mats Wänehem så kan ni se hur pampigt palatset var som låg bakom dagens kyrka i Gamla Uppsala. Det här är en hallbyggnad eller en salsbyggnad. Och den var, alltså om ni tänker, ni ser att det står på, den står, dels står den på Uppsalaåsen. Och sen så har man också byggt en konstgjord platå på åsen. Och bara den här terrassen, alltså grunden som huset står på, är ungefär 10 meter hög. Och sen så har man byggt en jättestor hallbyggnad som i sig är 10 meter hög. Så det här är faktiskt en av de största byggnaderna i Skandinavien under vendeltid. Och det arkeologerna hittar när de har grävt ut den här platån, det är ju märken i marken där de takbärande stolparna har stått. Och man ser på grovleken att de har byggt upp ett stort och högt hus. Man har kunnat se att det är flera ingångar till huset, men huvudingången är troligtvis högst uppe till vänster. Och då finns det 2 portar på ömse sidor om byggnaden. Och de här portarna har varit 3 meter breda. Och dörrarna har varit prydda med järnsmide. Så de har sett ut ungefär som medeltida kyrkoportar. Och varför är de då så breda? Ja, kanske för att man har fört in hästar inuti hallbyggnaden. För hästen var ett viktigt djur i kulten. Och man ville äta hästkött vid de här rituella måltiderna. Och de här hallbyggnaderna, de hade alla härskarfamiljer av olika storlek på den här tiden. Det finns överallt i hela Skandinavien. Men det var ju få som hade en sån här stor hallbyggnad som Sveakungen. Och de här hallbyggnaderna, de var väldigt viktiga inom samhällsorganisationen. För att i hallarna så kunde man dels ägna sig åt rituella måltider. Och då var det ju sannolikt hövdingen eller kungen eller någon från kungafamiljen som förestod de här offerhögtiden eller rituella måltiderna. Sen A och O under vendeltiden och förmodligen under hela vår förhistoria, det var att man var generös. För den som gav mest fick mest tillbaka. Så man skaffade sig allianser just genom att byta ut gåvor. Och då gäller det att man har tillgång till gåvor, till exempel svärd eller smycken eller dyrbara textilier, slavar, kanske fina hästar. Och ett sätt att få sådana dyrbara föremål, det är ju att ha egna specialister i sin tjänst, till exempel vapensmeder eller de som kunde tillverka hjälmar. Och precis till vänster om hallbyggnaden, ser ni att det är ytterligare en byggnad lite längre ner, det är en stor verkstadslänga
som man bara har undersökt lite av. Men där har man bland annat hittat mängder av såna här granater, den här röda halvädelstenen. Så det är mycket möjligt att man har tillverkat hjälmar och svärd och smycken här i smedjorna som sen Svea kungen och hans familj har delat ut för att sen knyta goda kontakter och allianser. Men sen finns det ju ett annat sätt att få dyrbarheter, och det är ju att resa och plundra. Och det är ju också någonting som nordborna har gjort i alla tider. Men man kanske mest riktade blicken österut och åkte över Östersjön till dagens Baltikum. Och där tog man dyrbarheter, kanske bland annat slavar. Så de här hallbyggnaderna, de är liksom hjärtat i verksamheten för de män och kvinnor som tillhörde eliten. Ser ni bakom hallbyggnaden, ser ni att det är massor med pinnar som sticker upp där? Det är ytterligare ett stort monument som byggdes runt år 600 under vendeltiden. Och det där är den ena av två stycken stolprader. Och de upptäcktes för bara 10 år sedan ungefär. De här stolpraderna är sammanlagt nästan 2 kilometer långa. Men jag kan börja berätta om den som löper precis bakom hallen, den som ni såg. Den upptäcktes genom att man tog bort asfalten på en väg som löper rakt genom Gamla Uppsala, Vattholmavägen. Så man ledde om trafiken, tog bort asfalten och så tog man fram en grävskopa och började gräva. Och då hittade man en stor mörk fläck i marken. Och sen 6 meter därifrån, ytterligare en stor mörk fläck. Till slut hittade man 144 mörka fläckar som löpte i spikrak linje mot norr. Och det här, det är då gropar i marken där stolpar har stått. 144 tallstolpar. Vi vet inte riktigt hur höga de har varit, men kanske 6 meter. Och här ser ni arkeologen Anton Seiler. Han håller på att undersöka sånt här stolphål. Ni ser vad mycket sten det ligger i det. Så inte nog med att man har grävt djupa gropar. Man har också samlat in sten. I en och samma grop kan det ligga 1,5 ton med sten. Och så ska man då hugga de här 144 tallstolparna. Så det har ju varit ett jättejobb. Och här ser ni en bild på när Vattholmavägen är. När man lagt om då vägen så trafiken är lagd åt höger. Och så ser ni den sträckningen för den gamla vägen här. Och då är det ju massor med prickar. Och det är de här groparna i stolpraden. Och det här är ju från norr, så att Gamla Uppsala, högarna och hallen ligger snett upp till höger. Så om man kom till Gamla Uppsala i början av 600-talet och man kom norrifrån, då så kliver man först över ett vadställe som heter Samnande. Alltså Samnande är ett biflöde till Fyrisån. Och sen kommer man på en forntida väg, och där börjar då det här stolpmonumentet. Och arkeologerna, de hittade djurben som låg nedanför stolparna eller i jorden då. Och dels är det spår efter någon slags invigningsfest. Man har festat i samband med att den här stolpraden byggdes. Men man hittade också många kranier från hästar och kor. Så de tror att det har suttit hästhuven och kohuven på vissa av de här stolparna. Så tänk er vilken entré till Gamla Uppsala. Man kommer där gående, så det är hästar och kor som tittar ner på en. Och så fortsätter man in till det här otroliga stället. Det liknar ju ingen annan plats på den här tiden. Eller få platser. Och här ser ni också Mats Svenhems rekonstruktion av hur det kan ha sett ut. Då ser ni högarna under den här rovfågeln. Och så ser ni hallen långt där borta på sin höga platå. Och så ser ni stolpraden som går så. Men nu är det så att det fanns inte bara en stolprad, utan 2 stycken. Så att ytterligare en löper söder om högarna. Så att de bildar formen av ett spegelvänt L. Men just den stolpraden, den har inte legat in till någon väg. Och den har legat i ett ganska sankt område som har blivit utdikat på 1800-talet. Men där har man nog mest kunnat vara när marken är frusen. Och det har lett tankarna till att det kan vara en hästkapplöpningsbana. Och att den där stolpraden är en slags refug som man ska runda när hästar tävlar. Och vi vet att i Konstantinopel på 600-talet, där fanns det en hippodrom, en hästkapplöpningsbana, där 100 000... Nu ska vi se, hörs jag? Ja. Jo,
Det fanns i Konstantinopel en hippodrom där 100 000 åskådare fick plats. Och det är inte alls omöjligt att eliten på den här tiden, bland annat från Gamla Uppsala, faktiskt begav sig av ända till Konstantinopel och såg den här hästkapplöpningsbanan, såg stengatorna, stenpalatsen, mosaikerna och tog med sig idéer om det tillbaka hit till det som sen skulle bli Sverige. Så det är inte otroligt att det är en hästkapplöpningsbana. Och även här hittade man djurhuvuden, alltså kranier, men bara från häst. Och då kan man föreställa sig att man har haft de här ritterna för att avgöra den häst som vann var också den häst som skulle offras. Och man har också kunnat se att det har varit en hästuppfödning i Gamla Uppsala. Och det kanske kom väl till pass då när man hade hästen som offerdjur. Och ytterligare en bit för att visa hur välorganiserat Gamla Uppsala var och samhället i stort, det är att härskarfamiljen tvingade dit folk att de skulle bosätta sig vid kungens palats. Man anlade en liten by där. De blev kungliga hovleverantörer, de som bodde där. Och här kunde arkeologerna se att det var stora sociala skillnader mellan de som bodde grannar i den här byn. Så i ett par gårdar som undersöktes, där kunde man se att där hade det bott ofri arbetskraft, arbetare som hade sysslat med boskapsskötsel, massor med hästben, så det har varit ett typ av stuteri där. Men de har också ägnat sig åt att mala mjöl och ha med jordbruk att göra, boskapsskötsel helt enkelt. Och där hittade man också grophus, och det är vad ni ser på bilden här. Grophus, det är byggnader där man gräver en grop i marken så att golvet på gropen är husets golv och väggarna i gropen är husets väggar. Och då är det bara att sätta fast ett tak, så de är ganska enkla i sin konstruktion. Men alla som har klivit in i en rekonstruktion av sådana här grophus vet att det är jättemörkt där och fuktigt och kallt, så det är ingen trivsam arbetsplats. Och här tror man att hantverkare har suttit och arbetat. Och bland annat då kvinnor som ägnat sig åt textilarbete. Man hittar vävtyngder och saker som hör samman med textilframställning. Men så flyttar vi till de här arbetarnas närmsta grannar. Och vad har vi där? Om inte aristokrater. Och de har en helt annan livsstil och mycket finare föremål. Bland annat det här lilla beslaget som föreställer en häst. Och sen till höger så är det del av en kedja som har suttit ovanför elden. Man har hängt en gryta på den där kedjan, så har den suttit fast i taket. Och det som ser ut som en liten servettring av silver, det är i själva verket ett beslag som har suttit på en praktdolk från Frankerriket. Och vid sidan av Östrom så är Frankerriket stormakten på den här tiden, ungefär dagens Tyskland och Frankrike. Och här hittade man också i aristokraternas gårdar fina synålar, så här har kvinnorna ägnat sig åt finsömnad. Och det här måste väl vara Sveriges äldsta fingerborg. Och den har varit förgylld, och ni ser att den är ett litet hål i den så att man har kunnat bära den i en liten tråd eller kedja som hängt på sitt spänne. Så vi har arbetare, och vad har vi? Så har vi aristokrater, och vilka bor då på den tredje gården? Om inte krigare. Så där hittar man föremål som har att göra med krigisk aktivitet, bland annat den här doppskon som har suttit längst ner på en svärdsskida. Men det är flera andra föremål som också indikerar de här olika sociala ställningarna. Så det kommer alltså in mycket exotiska varor, det är väldigt välorganiserat. Och Gamla Uppsala är inte unikt. Det är unikt därför att det är så storslaget och extremt pampigt, därför att det är Sveakungens säte. Men det fanns många småkungar och smådrottningar på den här tiden. Och det här är en karta som visar hur Nordeuropa såg ut under Vendeltiden. Och ja, under Gamla Uppsala, när vi följer kusten ner, så har vi ju Helgeö som ligger granne med Birka. Där var det en härskarplats. Och sen, om vi fortsätter lite söderut, då har vi Vång i Blekinge. Vi har mängder av små centralplatser i Skåne. Och den största av alla, vilken är det? Uppåkra, som är Gamla Uppsalas motsvarighet. Danmark är fullt av såna här härskarplatser. Och det är inga städer, utan det är just det här, ja, ett paraplyorganisation för just ting och offer och politik.
Och den här bilden föreställer en av de här mindre härskarplatserna. Det här är Vång i Blekinge. Och högst uppe på den här kullen så har det stått ett kulthus som kanske var sådär 50 kvadratmeter stort. Och utanför kulthuset så hittar man spjutspetsar och andra vapendelar. In i huset så hittar man spår av krossat glas, att man har haft de här kultiska tillställningarna i det här huset. Och så hittar man någonting där som man tyvärr inte har hittat i Gamla Uppsala, nämligen guldgubbar. Totalt har man hittat 69 guldgubbar i Vång i Blekinge. Och guldgubbar, det är så otroligt märkliga föremål. De är pyttesmå. Det går nästan bara att urskilja dem när man förstorar upp dem. Så förstår inte vad vitsen var på den tiden. Pyttesmå guldbläck, jättetunna, tunna som frimärken, hittas i de här elitbosättningarnas kulthus eller hallbyggnader. Och de hittas ofta vid de takbärande stolparna eller vid högsätet. Så att man kanske har tagit med sig såna här guldgubbar, besökarna har gjort det, och sen fäst dem, kanske med kåda eller någonting, på själva takstolparna. Och de är så roliga att titta på, för här kan man ju se hur de är klädda på vendeltiden. Och ni ser att hon har en sån här fin hårkringla och fin sjal och lång kjol. Här är ytterligare en guldgubbe. Den kommer från Aska i Östergötland, där man grävt ut en jättestor hallbyggnad bara för ett par år sedan. Och där hittar man också många guldgubbar. Och här ser ni ett par. Och ser ni att kvinnan har ett ryggknappspänne här under halsen? Och sådana här spänner fick man faktiskt med Freja, för det står i de isländska sagorna att hon hade ett smycke som hette Brisingamen, alltså det flammande smycket. Så det är möjligt att den här kvinnan var en del av Frejas kult eller tjänst. Och så ser ni mannen där med jättesnygg rock som är mönstrad. Så Vång är som Gamla Uppsala, fast i mycket mindre skala. Där har man också haft en tillverkning av guldgubbar sannolikt. Och man har hittat glaspärlor och så vidare. Och om vi då förflyttar oss ner till Uppåkra, den här fantastiska platsen som bara är undersökt till 1%, och ändå har man hittat bortemot 30-40 000 föremål. Därför har man gått med metallsökare. Så det är otroligt mycket kvar att utforska i Gamla Uppsala. Och ett nytt projekt har börjat nu för att undersöka den jättestora hallbyggnaden där. Men någonting som redan är undersökt i Uppåkra, det är kulthuset. De har alltså haft ett tempel som har stått där i 600-700 år på samma ställe och har byggts om flera gånger. Och där var stolpålen också gigantiska, som visar att det har varit en byggnad som har varit ganska hög. Och det är tre ingångar in till det där templet. Och här har man också då hittat spår efter någon typ av dryckesfester. I golvet i templet så hittades två stycken dryckesbägare. Den till vänster är av metall och troligtvis tillverkad i Uppåkra. Men den som glasbägaren från till höger, den är sannolikt tillverkad i Svarta havsområdet. Och precis som på de övriga elitbosättningarna så hittar man guldgubbar där. Men ändå, mängden guldgubbar från Sverige är ganska futtigt. Vet ni, på Bornholm i Sortemuld, där de hittat 2300 guldgubbar. Så även om det här är imponerande många, så är det inte säkert många jämförelsevis. Utanför templet i Uppåkra, där hittade man en offerplats. Man har offrat vapen, man har offrat kirurgiska instrument, mängder av djurben, men också människoben. Och det är inget unikt för Uppåkra. Man hittar människoben på kultplatser i Gamla Uppsala. Har man hittat utanför de här gårdarna som jag pratade om. Man hittar det i Ströja i Östergötland. Uppåkra, man hittat människoben i Aska, även i Vång. Så att det har nog ingått väldigt många storslagna offerfester på de här platserna, helt enkelt. Och precis som i Gamla Uppsala så är det gårdar i Uppåkra som försörjer den här härskarfamiljen. Och på en av de här gårdarna så har man hittat framställning av pressbläck. Hjälmarna på den här tiden var prydda av bläck och metall med intryckta figurer, oftast krigare. Och här ser ni en sån här gjutform, eller om det är en patris. Ser ni till höger så är det en liten skuggfigur. Så att där man har framställt en bild av en krigare. Jag tror inte det är horn han har på huvudet, utan det är sannolikt rovfåglar som sitter där.
Så man har tillverkat hjälmar i Uppåkra, säkert också vapen. Det här är en ögonbrynsbåge som är påträffad i Uppåkra. Så den har prytt en hjälm. Så väldigt många såna här härskarplatser som tyder på den här hierarkin i samhället och på organisationsförmågan. Men om man bedriver handel eller har såna här härskarplatser eller tillhör eliten, då är man ju i ständig fara. Det fanns ju inga drottning Elisabeth på den här tiden som satt på tronen i 70 år, utan man levde ju ett väldigt farligt liv. Så även om de här härskarplatserna består och har jättelång kontinuitet, så är det ju inte samma härskarfamilj som har suttit på den århundrade efter århundrade, utan det är ju våld som är en huvudingrediens i det här samhället. Och om vi ska få en inblick i krigarna på den här tiden, ja, då ska man bege sig till Vallsgärde som ligger 3 kilometer norr om oss nu, ungefär 3-4 kilometer. Och Vallsgärde är ett jättefint gravfält både från vendeltid och vikingatid. Här ligger krigarna i båtgravar. Men alltså inte bränt de döda, utan de döda männen har lagts i träbåtar tillsammans med sin hjälm, svärd, spjut, kniv, jakthundar, jaktfåglar, hästar, spelpjäser, dryckesbägare av glas, dryckesbägare av horn, en del hundar har halsband på sig av järn. Det är otroligt pampiga begravningar helt enkelt. Men här ligger de obrända. Och det här är gravfältet i Vallsgärde, men det finns ett likadant i Vendel, ett likadant båtgravfält, och det är från Vendelgravfältet som hela den här tiden har fått sitt namn. Min favoritgrav i Vallsgärde, det är den båtgrav som innehåller den här hjälmen. För den här hjälmen kan säga oss någonting om mentaliteten hos människorna under Vendeltid, i alla fall hos krigarna. För utifrån den här hjälmen så kan jag se att det är en man som har älskat Oden och dyrkat Oden. Till vänster ser ni originalet och till höger en rekonstruktion. Den här hjälmen, det är en stor rovfågel som täcker hjälmen. Högst upp här i pannan så ser man 2 röda granatögon. Och så har ni det här fågelns kropp. Och vingarna på fågeln, ja, det är själva ögonbrynsbågen. Och så fortsätter det ner med en liten stjärt. Och det här är gjort av röda granater. Och alltid när man prydde spännen eller svärd eller hjälmar med de här granaterna, så innefattade man dem i små guldceller. Och de här guldcellerna hade en liten foliebotten som var veckad. Det ser ut som en våffla i botten. Så när man placerade granaten i det lilla cellverket och solen sken på stenen, ja, då gnistrade den, då tindrade stenen. Så är det alltid, utan undantag, nästan. För när man undersökte de här 2 ögonbrynsbågarna, då visade det sig att det bara var det ena ögonbrynet som hade den här räfflade botten i cellverket, inte det andra. Så när solen har lyst på hjälmen, då är det bara ena ögonbrynet som har lyst, det andra har varit blint. Och vilken gud är det som bara har ett öga? Så man kan föreställa sig att den här krigaren har iklätt sig rollen av Oden. För Oden är ju den stora krigarguden, det är ju elitens gud. Och på den här hjälmen, det är lättare att se på rekonstruktionen. Ni ser de här pressbläcken som jag talade om förut, som hjälmen är prydd av. Till höger så ser ni krigare komma gående med sköldar och hjälmar. Och hjälmen är prydd av vildsvin. Och till vänster på hjälmen så ser ni andra krigare. Och deras hjälmar är prydda av rovfåglar. Rovfåglar och rovdjur var en del av mentaliteten. Man ville ikläda sig djurets egenskaper. Det var deras mentala följeslagare. Det som kallas för fylja eller fylgia i de isländska sagorna. Man trodde på att man hade en dubbelgångare som kunde hjälpa en. Och man kunde också ha namn efter de dubbelgångarna. Männen kunde heta saker som björn eller varg, till exempel Ulf. Och ni vet Oden, hans korpar, Hugin och Munin, det är ju Odens håg och tanke som flyger ut över världen. Oden kunde också förvandla sig till djur. Och ni känner till bärsärkarna,
som är klädda i björnkläder, eller ulvhednarna som var klädda i ulvskinn. Och om vi återvänder då till den här krigaren som hade den här fina Odenshjälmen. Han hade tre sköldar med sig i graven. Och det här är handtaget på en av sköldarna. Det är alltså handtaget han själv har sett när han har krigat. Det är inte det som fienderna ser. Och här ser ni den här triaden av djur som man ofta stöter på under vändeltid. Ni ser, om vi utgår från höger till vänster här, så har vi en varg och i mitten ett vildsvin och sen en rovfågel. Och sen upprepar sig den triaden där till vänster. Så det här är inte till för att skrämma motståndaren. Det här är till för att ingjuta kraft hos den här krigaren. Så djurens betydelse för de här krigarna var väldigt betydelsefull. Den här krigaren, vi är inne på samma krigare fortfarande, han hade två svärd med sig i graven. Och det här är prytt av granater som ni ser. Och ser ni att det är två stycken ringar som symboliskt är inflätade i varandra, eller man har försökt få det till att det ska se ut som det i alla fall. Och det där är ett ringsvärd, och det tyder på att den här krigaren har svurit en trohetsed till en hövding eller till en kung. Man har skapat en allians, och det är ett tecken på deras allians. Och det här med ringsvärd, det var det frankerna som började med. Så att det var ett sätt för den kungen att visa vilka han hade allierat sig med. Och jag bara måste visa det här, fast det egentligen inte har med saken att göra. Det här är från svärdsskidan på det här svärdet. Ser ni att det är en liten gubbe där? I profil. Med jättefin rock och byxor. Det är så naturtroget. Guldgubbarna ser ju lite konstlade ut, men det här ser faktiskt ut som en riktig modern teckning. Någonting annat som utmärker vändeltiden, det är den här otroliga vräkigheten. Det här slöseriet med tillgångar. Och nu flyttar vi oss till Västergötland, till Sunneby på Kollandsö. Och det här är en hög som har undersökts där. Det är en ganska låg hög, så det är ingen stor hög. Men det här, under högen så hittar man spåren efter likbålet. Och utifrån hur de brända benen låg på marken så kunde man rekonstruera var djur och människor hade varit placerade på själva likbålet. För det hade bara trillat ner på marken alltihopa. Och då ska vi se vad de här två kungarna, eller hövdingarna, har fått med sig på gravbålet. Det är inte mindre än 46 djur. Det är 4 hästar, 20 hundar, 2 kor, 3 grisar, 3 får, 2 hönor, 2 gäss, 1 and, 1 järpe, 4 duvhökar, 1 pilgrimsfalk, 1 berguv, 1 mört och 1 abborre. Men då ställer jag mig frågan, nu vet ni hur välorganiserat det var. Man fick in massor med exotiska föremål från både Östrom och från Frankriket och ner från Röda havet och från Afrika. Men vad i hela världen hade nordborna att komma med? För man har ju alltid sagt förut att ja, men det här med storskalig exploatering av Norrlands resurser, det började först under vikingatiden i en stor utsträckning. Men så var det inte. Vändeltiden är den tid då det liksom blir som en explosion i utnyttjandet av resurserna från norr. Och det kom en jättespännande avhandling om det här förra året som Andreas Hennius har skrivit. Så läs den avhandlingen när ni kommer hem. Dels så har vi ju järn. Det här är järn från vändeltiden i form av tackor som kallas för spadformiga ämnesjärn. Men järn finns ju lite varstans i Sverige. Men det är ju från norra Sverige som de här enorma överskotten kommer, bland annat ifrån Jämtland. Så redan under vändelse så ser vi att det är en stor handel med just järn. Men kanske viktigast av allt är ju pälshandeln. Och redan på 500-talet så skriver Jordanes, som sitter i Konstantinopel, han säger att svearna handlar med päls som de får från mellanhänder. Och det är en stor pälsjakt som pågår i norra Sverige. Det är från lo och björn och mård och bäver och ekorre och räv. Och ju längre norrut man kommer, desto tätare och finare är den här djurpälsen.
Och man jagar också älg och ren. Inte bara för skinnens skull utan också för hornen. Från hornen kunde man bland annat tillverka kammar och alla i princip hade en hornkam på den här tiden. Men det är ingen liten sporadisk jakt. Det är inget litet jaktlag som går ut för att jaga uppe i de här stora boreala skogarna i norra Sverige. Utan det här är en jätteorganiserad jakt. Det finns mängder av fångstgropar i norra Sverige. Det finns ju över hela Sverige fångstgropar. Men här i norra Sverige så ligger de i stora system. En fångstgrop kunde vara ungefär 2 gånger 2 meter och sen flera meter djup. De kunde vara träfodrade. Och där passade man då, det var ju till för att älgar och renar skulle falla ner i dem. Men på vissa ställen kan man se att flera hundra såna här stora gropar ligger på rad i system som kan vara ett par mil långa. Och det är det ni ser på den här bilden. Det här är från Älvros. Och där ser ni de här blåa prickarna visar fångstgropar. Men sen fortsätter fångstgroparna utanför bild. Så tänk när man då passar på när älgarna och renarna är på vandring. Hundratals djur som ramlar ner i de här groparna. Vem är det som tar hand om allt kött? Vem tar hand om skinnen? Vem tar hand om hornen? Det här är en jätteindustri. Och det krävs ju att då svearna eller andra som handlar med päls ha kontakt med samer och med andra fångstfolk som hjälper till i den här jakten. Så det är en stor massslakt, vilket också har fått forskare att undra över om inte vissa djur jagades så pass hårt att de utrotades, som till exempel björnen. Och kanske också renen och älgen, att de åtminstone tappade väldigt mycket. En annan sak som det är massslakt på, det är valar. Men då får man ju bege sig till Nordnorge. Och den val man jagar, det är nordkaparen. Och den är ju gigantisk. Och det handlar inte om att det är valar som har själv dött och strandat någonstans. Utan det här är en aktiv jakt på valarna. Och det var otroligt mycket späck man fick från en val. Det motsvarar späcket från 300 sälar från en enda val. Och det här späcket, det kokade man tranolja av. Och längs Nordnorges kust så finns det massor med gropar i marken där man då har kokat tran. Det är som en tranindustri. Och den lilla gubben här på bilden, han håller på just att koka tranolja. Och tranolja kunde man använda till impregnering av tyg och kläder, segel men även trä. Så det var en väldigt viktig vara. Och sen uppe till vänster i bild så ser ni spelpjäser. Jag berättade ju om Sveakungen som hade spelpjäser av elfenben. Men vanliga människor, medelklassen, de hade spelpjäser av just valben på den här tiden. Och därför kanske inte så konstigt när man tänker på de här otroliga rikedomarna som finns i norra Skandinavien, så är det inte så konstigt att den allra största hallbyggnaden på den här tiden, den hittar vi på Lofoten, alltså högt upp i Norge. Där kan man se den här rekonstruktionen, borg i Lofoten. Den är jättestor under vendeltid, men hallen blir ännu större under vikingatid. Då är den 85 meter lång. Men det är alltså härskare som har blivit rika på den här handen. Här hittar man också krossat glas, man hittar guldgubbar, precis som man gör på de andra härskarplatserna. Ytterligare någonting som kommer från norra Skandinavien, det är brynstenar. Brynstenar var också någonting som alla hade på den här tiden för att slipa sina nålar, knivar, yxor och så vidare. Det finns sjöfågel också längs kusterna som man får dun ifrån. Så att det här liksom kornboden, det är norra Skandinavien. Utan norra Sverige så hade vi aldrig fått några handelsvaror. Då hade inte vikingatiden sett ut som den gjorde. Men kanske på grund av att man höll på att utrota djuren, kanske av andra orsaker, så drog skandinaver, kanske mest härifrån Mälardalen, österut till Staraja Ladoga. Det ligger norr om Sankt Petersburg, bredvid den här stora sjön Ladoga. Och där grundas en handelsplats, Birkas motsvarighet, grundas på mitten av 700-talet. Så de här tidiga städerna som man alltid har sagt, ja men de hör vikingatiden till. Nej, de hör faktiskt vendeltiden till. Det är då det etableras. Och de här långa handelsrutterna som man förutsade, men de kommer under vikingatid.
Nej, redan under vendeltid så etableras handelsrutter där skandinavierna fraktar pälsverk genom hela Ryssland och fortsätter då bort mot Kaspiska havet där de möter kasarerna som sen skeppar de här pälsverken vidare till araberna. Sen dröjer det innan vi får päls från arabvärlden, eller vi får silver från arabvärlden, men det finns etablerade kontakter redan på den här tiden. Och sen det här med segelskeppen. Är inte de från vikingatid? Nej. De äldsta skeppen dyker faktiskt upp på bildstenar på mitten av 700-talet. Här är en gotländsk bildsten. Och det äldsta bevarade segelskeppet har man hittat i Estland på ön Ösel. Där finns det en plats som heter Salme. Och där påträffades två stycken båtar från mitten av 700-talet för några år sedan. Båtarna fanns inte kvar, det var bara båtnitar. Men i de här båtarna så har det legat 41 stycken lemlästade män. Låg massor med vapen, bland annat sånt där svärd, känner ni igen svärdet? Det var ju det som låg i Valsgärdegraven som jag visade likadant. Och det här är ju män som har blivit utsatta för en attack när de varit ute med sina båtar. Och en av dem har haft en kölkonstruktion som man utgår ifrån att det har också haft ett segel. Och jag pratar ju om att Lindisfarne 793 var det första skriftliga belägget vi har på vikingarnas härjningar. Men i så fall är det här det första arkeologiska vittnesmålet vi har från, av vikingarnas härjningar. Så därför är det en del arkeologer som menar att det är här vi ser vikingatidens födelse. Men nu så ska jag avsluta det här föredraget med att försöka besvara frågan varför vikingatiden börjar just 793. För nu vet ju ni att nordborna, de hade varit ute på härskarplatser och handelsplatser i flera hundra år. De hade jättegoda relationer med de som bodde i anglosaxiska England och med frankerna och så vidare. De var kompisar, ibland så plundrade de och rövade, men de var ju vänner och släktingar med varandra. Men så hände ju det här att vikingatiden bryter ut 793. Nordborna blir som galna. Då beger vi oss till Ribe i Danmark, en av de här tidiga städerna. Och det ni ser här, det är kulturlager från staden. Och det här är alltså vad man ser om man gräver ett schakt i marken i staden. Då är det djupa kulturlager. Och det som hände sist i historien, det är det som ligger högst upp i kulturlagret. Och det som hände först ligger längst ner. Och det är jätteovanligt att de här kulturlagren är så här tydliga. Och dessutom så har man tur. I Ribe hade man mynt, även under vendeltiden. Hade man inte i Sverige, men i Danmark hade man mynt. Och då kan man hitta mynt i de här kulturlagren och på så sätt datera kulturlagren väldigt exakt. Och då har arkeologerna i Ribe sett att från 790 till 800, då hittar de otroligt många brynstenar i de här kulturlagren. Och det här har fått en grupp norska forskare att komma med ett förslag till varför det blir ett uppsving i handeln och också varför vikingatiden börjar. De här forskarna menar att det inte bara handeln med brynsten som ökar, vilket vi ser tecken på då, utan all handel med varor norrifrån ökar. Men då ser vi ju inga spår efter. Vi ser ju inga spår efter ejderdun eller valskinn eller rep av valskinn eller pälsverk eller tranolja. Men vi kan utgå ifrån att även den handeln fick ett uppsving när nu brynstensmarknaden fick ett uppsving. Och det här tror de beror på att det kommer en stark kungamakt. Den här kungamakten ser till att skydda handelsmännen och de ser till att skydda Nordvägen, alltså den kustväg längs Norge som alla de här dyrbara varorna fraktas på. Ni vet, Norge betyder ju Nordvägen. Så här har vi då stark kungamakt som ser till att skydda handelsmännen från pirater. Och vad ska de här stackars piraterna göra då, de här skandinaviska piraterna? De har ju varit vana att kunna plundra de här handelsmännen. Säkert har Sveakungen också bevakat östkusten. Då ber de sig till något lätt byte. De har hört talas om att det finns kloster
i England och på Irland. Kloster där det bor munkar som ägnar dagarna åt att sitta och illuminera heliga skrifter. De har inga vapen där, men de har dyrbara föremål av metall, till exempel biskopskräkler, kanske kalk och paten. Piraterna beger sig helt enkelt till andra ställen. De beger sig till Lindisfarne till att börja med. Vad tror ni om det? Ja, fundera på det. Men som ni märker, mycket av det vi förknippar med just vikingatiden, det etableras under vendeltiden med Birka, handelsrutterna, seglen, storskalig exploatering, massproduktion av kära, av tranolja, av spelpjäser. Så det är det här som gav vikingarna vind i seglen helt enkelt. Tack för att ni lyssnade.